Ikväll i Kniven mot strupen. Men okay. Frågan är, jag sa till dig, jag vill ha 13 tapas, jag vill ha 3 kötträtter. Men vad fan är det som händer här liksom? Menyn suger liksom. Du har inte köpt någonting som jag har beställt. Vem fan är chef liksom? Jag håller inte med ett skit. Men alltihop är liksom bara... Alltså jag klarar inte av det. Det här får man. Jag heter Alexander Nilsson. I över 20 år har jag jobbat som kock tillsammans med några av de bästa i branschen. På Aquavit i New York, Pump Room i Chicago och Gondolen i Stockholm. Jag vet vad som krävs för att skapa framgång. Nu står jag inför nästa stora utmaning. På bara 5 dagar ska jag vända restauranger från katastrof till succé. Davidshall i Malmö tillhör stans bättre delar. Det unga och pengastarka folket gör att restaurangerna går riktigt bra här. Men det finns ett stort undantag. Dalcore. Ägarna Florenda och Besnik öppnade den här restaurangen i oktober 2007. Tanken var att detta skulle trygga deras framtid. Men dåliga recensioner har fått gästerna att fly. Och kocken Julio, han blir bara ett allt större problem. Jag håller inte med ett skit. Tillsammans har de dottern Amelia. Deras ögonsten som de ser allt mindre av. Det är jättesvårt att hinna med allting. Särskilt när man har en 2,5-åring hemma som behöver. Både sin mamma och pappa då. Alexander heter jag. Florenda. Välkommen. Tack så mycket. Hej. Hej. Ja, jag tänkte äta hos er. Ja. Tack, tack. Vilken tung meny. Det här är något så ovanligt som ett spanskt italienskt koncept. Jag är skeptisk men samtidigt lite nyfiken. Vi har vinbriserad bläckfisk med lök och tomat, sorterade tigerräkor med olivolja, vitlök piripiri, stekt kyckling, vitlök... Menyn är lång, rörig och förvirrande. 33 rätter hoppar fram och tillbaka mellan Spanien och Italien och tillbaks igen. Och då tar vi då den här friterade kroketter med serranoskinka och kyckling. Musslor, marinara, sås och skaldjursolja. Och sen kan jag prova de spanska köttbullarna också. Tack så mycket. Croquetas, musslor och albondigas. Så. Albondigas, spanska köttbullar. Ja. Croquetas med serrano och kyckling. Och så marinerade musslor. Okej. Ja, det här är ju frysta gröna musslor och nu ska vi smaka på dem. Och de är ju kalla. Är det meningen att de här ska vara varma, eller? Ja. Det är meningen, okej. Ja. Bra, tack. Och det var de inte. Lammkotletter med smålök, körsbärstomater och rödvinsmus. Så, lammkotletter med grönsaksparnasche. Tackar, tackar. Först just doften att det luktar så här knorr, tomatsås eller någonting. Sen utseendemässigt ser det liksom så här misshandlat ut. Det är lamm, men det är liksom inte något så här wow. Det smakar lamm med en tomatburk ovanpå. Jag förstår varför det är tomt här. Det, här finns det ju ingen själ i maten. Florenda, vad betyder dalcore? Från hjärtat. Från hjärtat? Ja. Okej. Den som står bakom den här maten vet inte var hjärtat sitter. Mat och meny är en katastrof bland de mest själslösa jag varit med om. Tjena! Är det du som är hjärnan bakom den här menyn? Inte hjärnan. Jag har föreslagit en del
Besnik och Florinda. Okej, okay, så det, du är inte gärna av menyn? Nej, jag är inte gärna. Jag är 50-50. Jag har föreslagit meny och sen de har kommit på med liksom antal rätter. No? Okej. Okay. Till exempel, om jag ska börja med de här musslorna. De är ju frysta från Nya Zeeland. Men de var ju kalla. Vad kalla? Ja. Men det serveras kalla, alltså i Spanien. Är det meningen att de här ska vara varma, eller? Ja. Det är meningen, okej. Okay. Ja. Fast de är varma på ytan men kalla i mitten, så att jag fick en uppfattning som att det var liksom någonting mitt emellan. Det serveras så, rum ja, tempererat. Det känns lite så här skelslöst liksom. Det är, yes, ja, yes, yes. På något sätt liksom. Ja, jag förstår, men... Ja. Det intrycket som jag får av Julio, det är att han... Vet, jag vet inte. Han inte vill ta ansvar på något, och skyller ifrån sig och säger det och så hör man det andra och liksom, man vet inte riktigt vad man har han känns det som. Florinda, Besnik, kom hit. Jag tänker ställa er då alla tre samma fråga. Vem är hjärnan bakom denna meny? Alla tre. Alla tre, ja. Vem står för själen i matlagningen? Julio, vad ska det vara? Ja, det är jag som är kock alltså, som står här. Det är de som handlar. Jag gör en lista av de som handlar och jag vill ha bästa men kvalitet. Men du är köksmästaren. Du är köksmästaren. Alltså, jag visste redan när jag kom ner i köket att Julio inte skulle stå för det han gör. Det visste jag redan om för jättelänge sedan. För det gör han inte. Han står aldrig för det han gör. Hjärnan bakom menyn, det är han själv. Ni har ju en tom matsal där uppe och ni har ju världens kapacitet egentligen. Om man tittar på det området som ni är i och de människorna som rör sig omkring här. Ni skulle ju kunna få det här stället att rocka. Men det gör ni inte. Ni väljer att laga själslös mat. Ja. Vet du hur många rätter du har på din meny? Ja, jag vet. Jag tror att jag räknar upp 33 stycken. Ja. Vem fan har 33 stycken rätter förutom på en Kina-krog? Det här är ju ett problem. Ni kan gå vidare och sköta ert. Det finns ju klara problem. Och det är ju deras samarbete och... Oj, oj, oj. Det är samarbete fast man känner också att det är elektriskt mellan där. De måste ju prata ut. Helt enkelt. Nej. Var det inte det, Julio? Du vet själv. Nej, men du vet själv. Julio, det var du som gjorde det. Du gjorde det här, men... Inte alls. Inte alls. Det vet du själv. Ah, Julio, kom igen. Du måste stå för det du gör. Det vet du själv. Och du känner dig träffad? Nej, jag känner mig inte träffad faktiskt. Det kommer bli värre för dig. Du har inte köpt någonting som jag har beställt. Julio, du köper bara skit och det vet du själv. Julio, du ska inte stå här och... Du är en liten pojke nu. Eller hur? Kom vi ska igen, stå för vad vi gör, eller hur? Du gör det lejligt. Du gör det lejligt. Vi ska stå vad vi gör. Ja, precis. Ja. Han lyssnar inte på andra helt enkelt. Ja, jag konfronterar Julio för att jag sa det är du som, det är du som har gjort dem, eller hur? Nej, utan han säger nej, det är inte jag som... Det är klart det är du som gjorde. Det jag ser här, det är ju en klar och tydlig konflikt. Det här är ju kaos. Det tjafsas, det skriks, det bråkas liksom. Det här är ju, wow, tredje världskriget känns det som. Och vad allting beror på är den där förbannade menyn som är gigantiskt stor. Och jag förstår att tjafset uppstår på grund av den. Julio, han vägrar ta ansvar för den. Ledningen, de säger att de vet ingenting. Alla skyller på alla. Det är bara kaos där inne. Men okay. Frågan är, jag sa till dig, jag vill ha 13 tapas. Jag vill ha 3 köträtter, en fisk. För recepten ni vi har fortfarande gäster där ute. Vi dämpar ner det här. Det här är precis det vi ska diskutera. Vi har jättemånga dagar att fixa det här. Det är bara nu jobbar vi. Tänk på era gäster. Men som sagt, under omständigheterna, det går inte att göra mer. Jag har jobbat 3-9 månader och ingen som har klagat, till exempel. Jävla stämning alltså. Det är så otroligt jävla infekterat alltså. Helt otroligt liksom. De har ju redan liksom brytit upp en fight mer eller mindre. Vad fan är det som händer här liksom? Menyn suger liksom. Vem fan är chef liksom? Motivationen, alltihop är liksom bara... Restaurang Dalcori i Malmö har tappat sina gäster. Ekonomin är i botten och maten lever inte upp till förväntningarna. Ni väljer att laga själslös mat. Och personalen bråkar om menyn. Klockan är 20:00 i Malmö. Nu borde restaurangen vara full med gäster.
Ändå är min första kväll på Dalcore en katastrof. Bara ett enda bord bokat. Kom igen, Julio. Tidsmässigt, hur lång tid tar det? Ingen aning. Vad ska jag säga? 4-5 minuter. Ja, väl någonstans. Men köket fungerar inte. Ägarna står maktlösa och ser på när tallrik efter tallrik med smaklös mat kommer upp alldeles för sent från köket. Hallå, hallå? Beställningen består av bara ett fåtal rätter. Men Julio smakar inte av maten en enda gång. Det mest grundläggande i all matlagning. Kocken Julio verkar ha gett upp. Ska vi smaka på det här? Ja, du kan göra det. Varsågod. Vad ska jag smaka? Varsågod och smaka. Då tar den. Vilket? Ja, vi smakar på alltihopa. Vi tittar vad vi tycker. Okay. Det här är manchego. Manchego ost. Spansk ost. Yeah. Yes. Ska vi prova en bit? Ja, gör det. Ja. Provar vi också, gärna. Jag vill gärna veta vad du tycker. Jag vet hur det smakar. Det smakar ju inte mycket. Ja, det smakar ju ingenting. Men de här ser ju som att de är... Ska vi smaka? Yes. Liksom ganska så... Yeah. Tråkiga, sönderkokta, eller hur? Ja, det är klart. Jag fattar det. Men varför gör du det då? Nej, för vi kan inte ha liksom en tillbehör för varje tallrik. Vi måste ha liksom, vi har ingen möjlighet. Jag förstår det, men det, är ingen det finns ju, det, sak- det, nej, men det saknas göra. Ju hjärta. Ni har ju inga gäster här, ni har ju ingen som kommer och äter. Men därför du är här, vi kommer att ha gäster efter imorgon, eller lördag, eller hur? Fullt ös, men förstår du min poäng här? Att det saknas själ i den här maten. Varför ska du jobba någonstans om du inte liksom lägger ner någon själ? Nej, men jag vill inte jobba längre liksom. Det förstår jag om du gör det här. Det ser jag. Du har ju liksom ruttnat. Jag vill ju komma hit och liksom göra någonting av det här. Och få det här på fötter, eller hur? Och jag behöver ju liksom dig till 100% och din närvaro och din kunskap. Och då behöver jag ditt hjärta. Jag behöver din hjälp lika mycket som du behöver min hjälp. Jag har en stor hjärta. Ja, men det syns inte här. Nej, det är fel. Det är fel. Precis. Det är fel, man. Det, eller hur? Du kan inte leva så. Of course. Vem fan vill leva så? Ja. Hade det här varit min restaurang så skulle inte Julio vara kvar. Jag hade gett han kicken för länge sedan. Om det är det som jag har sett att han presterats. Om det är så han är. Som jag förstår att det är så också. Nej, varför? Situationen är varje krögares mardröm. Kvällen gav bara 10 betalande gäster. Varje sån här kväll är en ren ekonomisk förlust. Antalet gäster businessmässigt, detta är inte mycket mot vad det ska vara. Det är väldigt psykiskt påfrestande. Väldigt, alltså fruktansvärt. Nej, det var ingen bra kassa idag. Man har ju fasta utgifter och allting. Så är det. Ja, det var en normal kväll idag. Kan inte du ta henne? Jag ska bara skura av golvet där uppe. Florenda och Besnik är satta under extrem press. Långa och hårda arbetspass både nätter och dagar gör att de får allt mindre tid med deras stora kärlek, dottern Amelia. Det är jättesvårt att hinna med allting. Särskilt när man har en 2,5-åring hemma som behöver. Både sin mamma och pappa då. Alltså jag klarar inte av det. Det här får man. Dalcore ligger i sina egna dödsryckningar. För när ägarna tappat hoppet och sakta glidit in i apati och hopplöshet är restaurangen dömd att gå under. Men ni med alla konflikterna. Bristen på ledarskap. Jag vet ärligt talat inte om det går att rädda den här rörelsen. Och jag vet heller inte om de själva förstått hur djupt de har sjunkit. Det är dags för mig att säga sanningen. Jag saknar glädje. Jag saknar passion. Maten saknar själ. Det saknas ledarskap här också. Någon måste ju liksom styra det här skeppet i rätt riktning. Och säga, så här ska vi göra. För om alla jobbar på olika håll, då blir det ingenting av det. Då blir det här. Inga gäster. Så att jag kommer vara så radikal nu, så att jag kommer be om nycklarna till det här stället. Och jag kommer stänga det här stället nu. Och när jag är nöjd,
Och när de här problemen är lösta så öppnar vi igen med glada nya tag. Är du med på det? Är du med på det? Jättebra. Nu går vi hem. Det finns 4 tydliga problem på Dalkoret som måste åtgärdas. Vi ska utse en chef. Kockkonflikten måste upphöra. En ny och enklare meny. Och restaurangen är sliten och behöver fräschas till. Och vi börjar med att utse en chef. Hallå, hallå. Jag tänkte köra ett test här. Nu vill jag att ni tar på er de här. Förtöjer ögonen. Okidoki. Hinken står precis framför er så att ni vet. Ni behöver inte röra på er. Vem i det här rummet anser sig själv mest lämpad som chef? Varsågod och släpp. Det här testet som jag gjorde med hinkarna visar ju klart och tydligt att det är många som vill bestämma. Det är många kockar i soppan och rör. Vi måste ha en klar och tydlig chef. Vem är det som bestämmer? Av alla i personalen så är det ändå Florenda som faktiskt har det ekonomiska ansvaret. Det är också hon som är mest lämpad att axla kaptensrollen. Där är din kaptensmässa. För det är du som är chef här. Det är du som är all around. Att Alex insåg det kändes det faktiskt väldigt bra för mig. Att en som är så professionell och liksom utser mig till en sån roll kändes det väldigt bra faktiskt. Julio, du är den som är mest lämpad för att vara köksmästare, chef i köket. Besnik, din uppgift här, din främsta uppgift från och med nu, det är att backa Julio i köket. När han säger hoppa, då säger du hur högt. Därför får du den här pappersmässan. Nu när arbetsfördelningen är klar ska alla få ventilera sig och förhoppningsvis rensa luften. Nu vill jag att du säger allt från ditt hjärta om vad du tycker är problemet med kommunikation, alltihopa. Medans du har flaggan så är det ingen annan som pratar. Varsågod! Julio, jag kan säga det till dig. Att du gör bara det som står i menyn och ingenting utöver. Vill kunden ha lite extra utöver så vill jag som krögare att vi ska kunna ge den i den möjligheten vi har. Nej, så det har jag att säga. Liksom. Besnik? Yes. Jag tycker bara att i den här krogen det ska inte vara dålig stämning. Gästerna kommer först. Punkt slut. Finns ingenting annat. Gästerna kommer först. Jag vill inte höra bara massa tjafs. Folk måste lugna ner sig helt enkelt. Alltså, det är punkt slut. Du är nöjd? Jag är nöjd. Julio, nu är det din tur. Ni klandrar till mig och ni säger att Julio är ansvarig för den här och för den andra. För köket. Men jag kan inte göra mycket mer. Ni vet att all folk kommer på en gång. Mellan 7 och 8. Och det kan bli 30-40 olika gäster som beställs 4-5 rätter per skalle. Kom igen. Vem ska göra det? Julio. Och sen vem ska få på käften? Julio, jag fattar att ni kämpar och jag håller med. Personligt, med proffsigt. Jag håller inte med ett skit. Nej, hey, nej, jag klarar inte av det. Jo, men lugn och fin. Jag vill att du säger något positivt om Julio. Bara liksom whatever. Alltså jag kan inte. Med bara 2 dagar kvar till nypremiär är det infekterade läget med Julio fortfarande olöst. Övningarna tillsammans med Julio har fått Florenda att tänka om. Kanske kommer hon sparka honom. Men vi har ont om tid och hon måste bestämma sig nu. Det här problemet nu som du har med Julio. Ska han vara kvar eller ska han inte vara kvar? Det är väldigt infekterat. Är det så att du vill att jag ska hämta din man, Besnik, så att ni kan diskutera det? Ja, så att han är med i beslutet också. Ja. Det här är ett jättetufft beslut för Florenda. Han har ju varit med ett tag liksom. Och så ska man ju då helt plötsligt säga upp någon. Det kommer kanske bli tjafs, bla bla bla. Det kan ju, känslor kan ju bara översälla. Men det är ett väldigt viktigt beslut. Vi får se vad de väljer. Jag är väldigt nyfiken. Yes,
På restaurang Dalcore i Malmö överväger ägarna Florenda och Bestek om de ska sparka sin kock. Ett beslut som har legat länge i luften. Nå? Ja. Vi kom överens så här. Att jag ska skriva villkoren som jag har mot Julio. Att gästen ska komma först och så. Liksom. Att det är upp till han. Om han vill jobba här så ska han ha de villkoren som jag säger. Eller de krav. Inte villkor, men det är krav att han sätter restaurangen främst. Gör han inte det, ryker han. Jag undrar bara ifall du vill ge 110% på detta stället eller 0% på detta stället. Och ingen tjafs liksom, ingen tjafs. Bara 110 eller 0. Det är bara ja, de alltså två. Jag är en sån typ som jag... Ja, vid den här frågan, jag säger alltid 110. 0, jag har aldrig ger till någon. Ja, 110. Så jag säger 110, jag alltså... Bra! Då har vi kommit. Ställ er upp nu! Spakar vi hand på det? 100. Nej, nu är det här gruppkramen igen. Julio accepterar och får till slut stanna. Men den här gången under Florendas ledning. Frågan är bara om han verkligen kommer finna sig i Florendas nya direktiv. Är Julio med i skeppet så tänker jag satsa på honom. Men jag tänker inte längre ta något skit ifrån honom. Han är villig att satsa 110%. Så nu är det bara att se fram emot det. Ahora vamos. Ahora vamos. Det viktiga nu är att få igång Julios inspiration och självförtroende. Han måste visa att han vill, kan och vågar laga god mat. Vad jag vill är att du med all din hjärta av de råvarorna som finns här lagar till mig en rätt som jag kan äta. Och det får vara precis vad du vill. Samma råvaror, nytt hjärta. Annorlunda. Är du med på det? Ja, jag är med. Bra, sätt igång. Behöver du hjälp? Nej. Så är det bara hojta. Ska jag sjunga för dig? Han började med sina pannor och slängde in lite såna här grejer liksom och smakar. Man ser att han är lite med sådär. Helt plötsligt så, okej, du vet. Och då börjar ju det här liksom själsliga växa. Ja, och vad är det här för någonting då? Halstrat rättsnapper med ja. Langostinos eller tigerräkor. Ja. Och musslor, no? I lite pilpil grönsås. Okej. Okay. Mm. Hur smakar det? Kanongott. Det här är ju själ. Nu ska vi bara piffa till det. Sen ja, är vi precis. Där. Julio kan laga mat, men inte som det är nu. Den här jättemenyn med upp till 15 rätter per beställning är det som har hindrat honom. Jag har under arbetets gång jobbat fram en ny, enklare meny så att Julio ska kunna leverera. Och nu har det blivit dags att presentera den för alla. Jag hoppas de förstår hur viktigt det här är. Min första reaktion på den här restaurangen när jag klev in här, det är att menyn var alldeles för omfattande. Alldeles för många rätter. Dessutom så blev jag ju förvirrad med det här italienska, spanska, vad är vad. Menyn kändes inte liksom på riktigt. Det kändes som att det var en pizzeria i Bredäng ungefär. Om ni vet var Bredäng ligger. Ja, där skrattar någon, ja. Ja, och det vill jag liksom ha bort. Vi ska få det här stället att rocka, vara levande. Eller hur? Bra! Du. Är ni med? Spännande. Yes. Här kommer den. Wow. Tanken med den här menyn det är att förenkla det. Göra det mer tydligt. Få lite finess i det hela. Få folk att komma hit. Och inte bara folk som vill betala pengar för dyr mat. Familjer. Den spansk-italienska menyn har blivit medelhavsinspirerad. Antal rätter har mer än halverats. Och enkelheten genomsyrar hela tänket. Nya menyn tycker jag faktiskt var... Alltså jag kan inte ens beskriva i ord hur bra jag tyckte den var. Den var fruktansvärt bra. Jättebra på alla möjliga sätt. Vi ska gå från 33 rätter till 16 rätter. Julio, hur känns det? Det känns skitbra. För mig det är en lättnad. Jag menar, det är ganska stor skillnad. Nu har jag tid för kärlek. Ja. Jättebra! Yes, yes. Vi gick från 33 till 16 tror jag det var. Rätter. Men han hade fått med
allt det som jag ville ha med. Som ni ser här, vi har ett oerhört arbete framför oss nu. Men innan vi börjar förändra så har jag någonting här som jag vill att du tar din tid och läser upp högt framför alla. Ta det bara lugnt. Ta det bara lugnt. Nej. Vadå nej? Jag vill inte. Läs det bara. Ska jag läsa det? För sommaren 1992 flyr en 10-årig flicka tillsammans med sin familj från ett Kosovo i kaos. Den lilla flickan som bär namnet Florinda kliver stressam upp på dieselbussen som ska ta henne långt bort till säkerheten till ett land som heter Sverige. 2 år senare, när hela Balkan står i lågor, gör en liten pojke från samma stad som Florinda samma resa som hon gjort knappt 2 år tidigare. Hans namn är Besnik. Många år senare förs Florinda och Besnik samman. Och en gemensam vän och en kärlek vid första ögonkasten. Åtminstone enligt Besnik. Efter 7 månader förlorade sig paret och bestämde sig för att starta en restaurang tillsammans. Och i januari 2008 födde hon parets första barn, Amelia. En vacker liten flicka som snart är lika självklar del av restaurangen som sina föräldrar. Historien slutar inte här. Den fortsätter i oändlighet. Restaurangen döper vi efter den käraste vi har, vårt barn, Amelia. Att restaurangen kommer heta Amelia, det känns verkligen helt underbart, för nu vet jag att har jag inte henne hemma, då är jag henne här, för hon är en del av detta nu. Liksom. Jag kommer säga att jag går till Amelia, jag kommer liksom inte att säga att jag går till Dalkore. Amelia finns både hemma och här, och det känns underbart. Shit, det här är det finaste från när jag klarar mig av det. Med ett nytt koncept, enklare namn, ny meny och förhoppningsvis en bra självkänsla i köket är vi på rätt väg. Ja killar, hur går det? Men vi har en lång väg kvar. En inre och yttre ansiktslyftning är nödvändig. Imorgon är det nypremiär. Vi måste ha allt klart tills de första gästerna kommer på plats. Förhoppningsvis kommer stans matrecensent och skriver gott om oss. Det kommer bli en lång natt. Hur är det? Wow! Ja. Ja. Vad ska man säga? Vad tycker ni? Shit. Va? Och här har vi nu då namnet till den här restaurangen. Ja. Det är en vacker logga också. Ja, väldigt vacker. Oj. Den texten som du läste upp igår. Just det. Här står den. En liten sammanfattning om er historia och er filosofi. Och sen har vi den här vägen. Det saknas ju någonting. Eller hur? Den var fin. Det här är ju era ställe, det här är ju ert andra hem. Det ska vara soprent, det ska vara glädje. Och det ska vara... Kärlek. Kärlek. Så bra, så bra, så bra sagt.
Vi har hur mycket arbete som helst innan vi öppnar. Det är bara x antal timmar. Vi ska gå ner och byta om. Så kom igen. Vi har ju nu rostade saltade mandlar och oliver. Så. Tar vi lite oliver. Lägger lite sallad. Lite rostade mandlar ovanpå. Enkelt. Ser du? Bara lite sådär. Det här är ju du nu som ska liksom hålla på. Den och sen lägger vi den där. Lite vackert, eller hur? Och sen så. En assiett. Där är den. Nu ska vi göra mer då. Den i mitten här. Röran. Lägg bara på. Så. Lite crème fraîche bara för syrlig fraîche. Så. Ja. Här är de nya rätterna nu. Benznick, nu är det femman som gäller. Du ska gå fort som 17. Du ska plocka ordning din salladstation och alltihopa. Du har koll. Yes. Jättebra. Bra! Yeah. Nu sätter vi igång. På restaurang Dalcore som döps om till Amelia återstår det nu några få timmar till nypremiär. Den nya menyn är provlagad utan större komplikationer. Som det ser ut just nu går det fantastiskt bra. Nej, men det här ror ni hem, det lovar jag det. Om du har huvudpunkterna som lagar där, sen är det bara för dig att slänga på dina extra skotten där och gör det. I köket får Besnick sina instruktioner. Han är den svagaste länken och kommer få det tufft ikväll. Sofie, du får vara här uppe. Och så du får vara där nere. Jag fixar desserterna. Jag går och frågar folk om det smakar bra. För att ni har lika många både nere och här uppe. Att allting är på gång, det känns väldigt bra men samtidigt väldigt nervöst. Det här kommer ju vara hur intressant som helst för att se om det här kommer funka ikväll. Alla är trötta, alla har jobbat stenhårt och nu öppnar vi och det är grand final och det kommer fullt med människor. De första gästerna är på plats och beställningarna börjar komma in i köket. Och så kommer recensenten som tidigare skrev ner stället. Nu har Amelia sin chans. Ja, jag var här för 2 år sedan precis när de hade öppnat. Problemet som jag kände direkt med Dalcore var egentligen att de hade typ 8 sidor med maträtter. Och allting när det gäller italiensk var enkelhet. Nu känns det väldigt nervöst. Så jag hoppas bara att det blir bra skrivet. Det har dykt upp ett par journalister uppe i matsalen. De ska skriva om det här stället. Don't let me down. Det fixar ni nu. Bra, Julio. Kör på. Det här är hälleflundra, en fänkål. Går tillsammans med en ossobuco. Vänta lite. Så fort en bomb kommer så läser du det och om det är någonting till Julio så måste du annonsera det till honom så att han vet. Okej, nej det är till mig det här så jag fixar det här. Besnick, han behöver ju liksom sätta in växeln lite i 4-5 om man ska då klara av ett kök och speciellt med den här menyn som jag har skrivit. Och det märker vi på Julio också, det är ju helt plötsligt annorlunda grejer. Och de 2 assietter, okej? Och det är inte bara att slänga in lite musslor i och på någon olja och kalla det för spanskt. Det här är att förbereda, koka, grilla, skysåser, allt. Det är liksom en helt annan värld för dem. Bäst ni kommer få det tufft ikväll, ja. Det är honom som jag kommer på, så här på hela tiden. Bordsnummer, vilket bord är det bäst? Ni måste veta. Fram med bången, annars vet de inte. Så, ja. Bord 11 i luckan. Kvällen går bra till en början, men sen får man stora problem. Bångsystemet som meddelar köket vilka rätter som har beställts har havererat. Jag vet knappt vad jag gör. Den här restaurangen skulle ju funka jättebra om bångsystemet... Bångens ju varmrätter, här förrätt, det där, det och det och det. De har inte ett system där det står liksom förrätter och sen väntar på varmrätter. Här kommer det bara ut allting på en gång. Det går inte att skilja från förrätter och huvudrätter vad som är vad och i vilken ordning det ska komma i. Besnick, lyssna nu. Du måste ha koncentration nu, precis överallt. Och styr, hjälpa Julio där också. På 2, jag vill ha fram allt. Pronto, pronto, pronto. Besnick, ena killar kan du ha lagt
Var är hans maträtt? Nu kommer beställningarna in utan att köket vet om det är för- eller huvudrätter. Vi saknar en rostad mandel, en risotto och vi, och som går nu med musslorna. Och det är pronto på den. Bäst i köket går på tvåan. Han är väldigt fundersam, han rör sig inte speciellt snabbt. Han är väldigt osäker. Jag undrar över trean. Trean bäst. Det är Måns. Måns, den är här. Kan jag gå ut med vinen? Det är bara sån stul och det är sån spring och hit och dit. De får ju liksom... Jag börjar förstå Julio. Faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja. Vi får se vad det här blir. Jag har risotto, en råkaka, alltså två hälleflunga, en råkaka i hoppande jävlar. Och sen har han hamburgertallrikar. Julio har klivit in och stöttat Besnik. Tack vare ett snabbt ingripande klarar de av den värsta rusningen. Ja, där. Snyggt. Har vi en bong till det här? Jättebra. Men den stora frågan som alla väntar på är: vad tyckte recensenten? Jag tycker det är otroligt mycket bättre än vad det var innan. Alltså riktigt mycket bättre. Då känns det, om man ska rekommendera det till folk att komma hit privat, då känns det jättebra. Verkligen jättebra. Jag är jätteglad. Alexander, du är en klippa. Jag säger ärligt. Från hjärtat. Utan själv. Utan själv. Det är bra. Förända, kom. Jo, jag tänkte bara summera den här kvällen. Vi har ju haft matskribent här och jag har pratat med honom och han har varit nöjd. Så att det här är ju toppen, det här är en bra början. Det krävs en ledare. Och Florenda, det är du som är kaptenen på det här skeppet. Du måste fokusera. Riktigt ordentligt. Sitta ner, se helheten i restaurangen. Och dirigera ut arbeten. Och dessutom låta Julio sköta sitt i köket. För jag har varit här i köket och jobbat med Julio idag. Och Julio, han kan köket. Och vad Julio har gjort för någonting? Du har ju hittat personen. Du har ju kärleken. Jag har gett dig nya råvaror och jag ser att du brinner. Jag bad dig att du skulle göra ditt bästa och jag har sett ditt bästa. Och Besnik, som jag sa till dig. Lugnt och sansat, snygga upplägg. Så. Vet du vad jag menar? Det är bara rocka. Och sen kör vi gruppkarmen igen. Ja. Och nu får ni ju fixa det här, för annars blir jag besviken. Får nycklar inte på? Ja, nej, just det. Nycklar ska jag ha. Fan, jag höll på att stänga krogen själv. Varsågod. Jag tackar så mycket för mig. Hej! Woo! Så, vi får se om det här räcker. Jag har i alla fall fått dem att bli sams. Julio har börjat laga mat. Jag har utsett en chef istället för tre chefer. Vi har förtydligat, förenklat menyn. Vi jobbar med färska råvaror och jag tror att de kommer få fina recensioner. Det har gått 5 veckor och jag är tillbaka i Malmö. Och jag undrar om Florenda fortfarande har kommandot. Hej Florenda! Hej Alex! Hej gumman! Vad tänkte jag på nu när jag kom in här och så såg att ni har tillbaka den gamla loggan? Då blev jag lite så här, har ni gått tillbaka till det gamla? Har ni 30 rätter på menyn nu igen? Nej. Nej? Det har vi inte, nej. Ja, det blev lite mista för att de trodde att vi har bytt ägare. Okej. Okay. Ja, så vi ville fortfarande visa att det är Dalcore fast mycket bättre. Florenda har gjort ett nytt dubbelkoncept. Hon tror stammisarna flyr det nya namnet. Därför är man nu tillbaka med Dalcore och Amelia. Så där tycker jag. Hur har ni haft det då? Efter du var här sist så var det faktiskt jobbigt ett tag där. Ja. Lite jobbigt var det faktiskt. Okay. Några veckor där framöver. Så nu har det börjat stabilisera sig om man säger. Vad är Julio då? Julio, tyvärr så har han slutat här. Han har slutat? Ja. Okej. Okay. Och när kom ni fram till det? Alltså vi var inte överens om själva menyn, om man säger så. Han ville något annat med stället, vi ville ha något annat med stället. Ja. Och eftersom det är vi som äger restaurangen så är det vi som bestämmer här. Då var det bara liksom att han valde, ja. Julio fick till slut sparken från restaurangen.
Det var Florenda som tog det beslutet. Bråken knäckte deras samarbete. Men Julio själv tycker inte att det är några som helst problem eller några hard feelings. Han tänker öppna krog i Marbella. Nästa säsong ska jag liksom öppna någonting i Marbella. Men när hon visar mig den nya kocken blir jag tveksam. Hej! Tjena killen! Hej! Hej! När jag nu får reda på att det är Besnik som står i köket och är dessutom köksmästare så blir jag ju lite skeptisk. Jag har ju sett honom jobba och jag har ju inte varit speciellt nöjd med honom. Det går rykte om att du är den nya chef de cuisine här i köket. Ja, det stämmer. Ja. Hur går det då? Det går jättebra. Ja. Personligen så fick jag en utdelning när ni var här, alltså, när ni åkte härifrån. Så det kändes som att jag måste ta tag i detta själv. Alltså. Måste ta tag i detta själv och det gjorde jag. Så du är bekväm i kockrocken? Jag är jättebekväm i kockrocken. Kul då. Men jag är sugen. Jag vill äta din mat. Jag vill ha någonting. Har du någon meny här? Eller är det den som hänger på väggen där? Jag har den här alltså. Ja, kan vi titta då? Ja. Jag ser att ni har kvar lite rätter som jag var med och skrev här. Ja, visst. Men jag har ju bytt ut det här, ser jag. Det tycker jag är jättebra. Ja. Men jag tar lamm och så tar jag också saltansmusslor. Samtidigt? Ja, gärna. Mm. Du fixar det. Fixar det nu. Bra! Yes. De har klarat sig långt över förväntan. Grunden av det jag gav finns kvar. Kvalitet, tydlighet och ledarskap. Hoppas nu maten smakar bra. Florenda och Besnik. Ser lite annorlunda ut än sist i alla fall. Har inte ni lyssnat alls på mig? Jo, det är det ni har. Bra, det är fantastiskt bra. Tack. Jättebra, Besnik. Hur bra som helst. Det här är precis det du ska förmedla. Ren, bra mat, enkla smaker, bra saltat, bra peppar i kombination tillsammans smakar gott. Det är precis det ni ska göra. När jag ser Besnik komma ut med dessa fantastiska tallrikar ur köket gjorde mig så himla glad. Det var snyggt upplagt, det var rent, det fanns en tanke bakom det hela. Och han visar verkligen att han kunde. Fortsätt så här så kommer det här gå bra. Jag lovar er, bra! Tror man på sig själv och man vågar satsa så kommer man att lyckas. Och det har Besnik och Florenda visat tydligt. Dalcore från hjärtat. Hej! Hej! Det gör alltså ont att ens öppna de här kylarna. Jag börjar bli äcklad. Du ser ju liksom hur det har jäst i förpackningen. Vet du vad som marknadsför här? Det är sur potatis pulvermos. Alex, låt mig prata nu med Niklas. Alex står där inne och skyller ifrån sig. Det är ju hans ansvar. Jag kommer att skämmas. Nu kommer jag här, Jesus Kristus, och ska frälsa dem. Oj, oj, oj. Hallå, hallå! En brudtärna mördas under ett societetsbröllop i morden i Midsommar imorgon 20.00. Nu comedy Fight Club.